Hallå, välkomna! Nu ska vi spela in en video på när vi... det var någon... Alltså, det var jag som var elaka mot min dotter, Ellen. Och så skickade vi alla de här hästarna till skogen med mig också. Så nu tycker jag att vi kör igång med att göra så. Och så måste vi städa upp allt efter oss. För utom de där morötterna och morötterna och höhagarna, men det kan vi fixa sen. Men först måste vi städa. Oj, så kommer det där ens att räcka. Ja, det gör det. Kan vi pausa nu? Nu är rocket på. Hej Sun Spirit. Hej Mia. Alltså, jag sålde Mia eftersom min dotter var så elak och jag var trött på det. Så jag sålde alla de här hästarna bara för mig själv. Och så åker den här nu. Hejdå. Och så har vi några andra tillfällen att den här väskan som jag ska bära nu. Oj. Som jag bär nu ska jag bära ända till, jag vet inte riktigt var jag ska bära den, men jag ska i alla fall bära den nära hästarna. Så vi får se sen.